Jo. Alltså jag syns som värsta delen av lifeen, men jag skitsamma, jag orkar inte bry mig. Hej, smink på mig, satt. Så jag är värre, alltså kolla, jag är världens jävla sexig. Ja, men jag har världens jävla sår på läppen. Så ser fan inte klok ut, men jag skitsamma. Ja, jag har druckit lite latte. Plus typ 5 till. Så typ, men gud, jag är sjuk. Ja, skitsamma. Så, ja, och så typ siktar jag vid datorn och ja. Skitsamma. Skitsamma. Ja. Som min katt här också. Så jävla no life. Men vad fan kan... Ja, kom. Så, ja, så gäller mig life. Mm, han är... Så här tjockiskatt. Mm, och så här... Ganska söt faktiskt. Tycker ni inte? Mm, ganska söt. Nu vill han inte vara här längre. Och han kan få där igen i alla fall. Sexig. Eller håll med mig. Mm, gud, jag ser så jävla nöjda förut här. Ja, skitsamma. Så jag ser snygga mjukisbyxor på mig också. Imorgon åker i alla fall jag till Rånäs. Mm, det ska bli så här. Chill. Nej, men åh, måste du inte förstöra någonting? Kattjävel. Ja, och sen så vet du jag ska ju träffa typ kompisar där. Och så följer min familj med. Vi gör det typ varje år. Åker till så här, men vad fan. Ja, vi åker till så här typ olika ställen. Och vad heter det? Ja. Och så gör vi så massa roliga grejer med typ några speciella. Nu taggade min katt där. Vänta. Kan man se honom? Där. Ja, skitsamma. Vänta. Alltså, ja, kolla. Jag vet inte. Det är 1000 gånger om där än vad det ser ut. Alltså det är skitdumt, jag driver inte. Satt. Nej. Just det. Och jävlar vad mitt hår ser ljust ut på den här bilden. Det är inte så ljust egentligen. Ja, men alltså jag kan visa lite typ mitt hus eller någonting. För det var någon som ville att jag skulle göra det. Så. Hang on, bitches. Skoja. Nej, men kolla, mitt rum man är typ redan sett. Så det behöver jag inte visa. Alltså där typ sov jag. K. Ja, kolla förresten, jag har en skitfin julgran här. Vänta. Så. Fin va? Vänta, ni kanske inte såg den. Ja, där är den. Så. Nu kommer min pappa hem. Vi kan gå ner och säga hej till honom. Vänta. Och där är så här julstjärnor. Sånt. Ja. Och sen här. Är det mamma och pappas sovrum. Så. Sen så har vi en trappa ner. Eller alltså vi har tre våningar. Och ingen brus. Ja. Och sen är det fett mörkt. Och där är vardagsrum. Och det är min pappa. Hej. Ja, han ler så lika fint som vanligt. Ja. Och vad heter det? Ja. Och sen så har vi en tillvåning där nere. Så det är så här skitsamma. Kök. OSV. Ja, nu garvar min pappa åt mig. Jag gillar inte när han garvar åt mig. Ja, men vad heter det? Pappa, vad ska vi äta? Läskfilé med risotto. Ja, vad gott. Ja, cool. Nu ska jag ta lite safter. Filma med min safthistoria. Vänta. Men, åh, fan, kan jag filma min mat? Sådär. Man har aldrig gjort så. Ja, så. Jag tror ni har fattat hur din saftflaska ser ut. Så. Ett glas. Sexigt. Sen så häller vi upp saften. Oj, det blev lite mycket va? Ja, då ser man så här att man häller ut lite. Så där någonting blir lite fint. Ja, och sen så... Jag undrar hur jag ska göra det här. Jag vet inte. Vänta, jag får göra någon slags här grej med på ena handen. Så, ta lite saft. Mm. Jag är fett koncentrerad brud. Så. Där har ni mitt fina saftglas. Mm. Ska jag bara bära upp det också. Gud, den här filmen kommer bli fett CP. Ja, det var gott. Mm. Och så kände man ju sig så här het i mjukisbyxor också. Bara tja. Läget. Okej, gå. Ingen bryr sig.
Ja, så det var lite av mitt hus. Fast det var flera våningar, men skitsamma. Det är så mörkt i trappan. Ser man inte mig. Då blir livet mobbat. Jag sitter min katt. Undrar vad fan jag håller på med. Typ snackar med mig själv. Ja, gå. In i mitt rum igen. Fett chill. Och sitter i min säng igen. Ännu mer chill. Och när jag ska sova. Då gör jag typ så här. Så bara tja. Är du bra och klädd? Skoja. Är du bra? Gå, jag frågar inte. Gå. Ingen fråga. Ja. Spelar in klart. Ja, men nu vill min pappa säga något så. Hej då!